bit. Ali säger att det vore en fantastisk idé att kunna söka på plats. Han flyr döden, men han tvingas också då utsätta sig för ny dödsfara eller livsfara på vägen dit. Ja, så är det ju såklart om man sitter i den situationen. Då är man glad även om det är kaotiskt. Jag vill säga att det är, alltså, jag och Cecilia är helt överens om, och jag tror att alla riksdagens icke-rasistiska partier är helt överens om att vi, det viktiga här är att vi öppnar upp för möjligheterna för att komma och söka asyl. Därför att idag så lever inte Europas länder upp till sin skyldighet att ge skydd åt människor, alltså åt flyktingar. Så att där är vi helt överens. Och sen fråga exakt vilka metoder vi ska använda. Det måste vi tyvärr utreda, även om det tar tid. Men vi ska göra det så fort som möjligt, och en sån utredning borde redan finnas. Markus Wiechel, jag vänder mig till dig från Sverigedemokraterna. Jag vet att du har varit på plats i Jordanien, i ett av de stora flyktinglägren, och sett den desperationen som finns där. Hur vill du göra så att de inte tvingas hamna i flyktingsmugglarnas klor? Ja, för det första så handlar det här om en ohållbar situation där mängder med människor, över 50 miljoner människor, flyr från konflikter runt om i världen. Och konflikten i Syrien har ju drabbat extremt många. Vi vet att ungefär 7 miljoner människor är internflyktingar i Syrien. De allra flesta av dem som befinner sig i krisområden är i närområdet. Det är där man ska satsa pengarna om man ska bedriva en effektiv och human flyktingpolitik. Och det är därför det är lite hyckleri här om man som politiker hävdar att man för en human flyktingpolitik när man samtidigt tar pengar från biståndsbudgeten för att bekosta mottagning till Sverige. Man har en signalpolitik som inte fungerar överhuvudtaget. Man delar ut permanenta uppehållstillstånd till de som på ett illegalt sätt tar sig till Sverige. Vi har legala vägar till Europa idag genom FNs kvotflyktingsystem. Då kan vi börja där och se till så att vi faktiskt inte skickar ut de signalerna att det är okej att använda sig av illegala sätt för att ta sig till Sverige. Okej. Det finns i praktiken nästan ingen som helst annan möjlighet att ta sig hit än att anlita flyktingsmugglare. Och att på det här sättet vända sig mot de absolut svagaste i samhället, det är både osakligt och osmakligt. Och jag tror att Sverigedemokraterna vet att deras argumentation är fullkomligt osaklig när de pratar om närområdet. Det här är människor som redan befinner sig på plats i Sverige. Det är en fullkomligt absurd humanitär situation i flyktinglägrena i det så kallade närområdet. Och dessutom, även om vi skulle bortse från den humanitära situationen, så är det juridiskt fullkomligt omöjligt att skicka någon annanstans än till sitt hemland. Man kan tänka sig en situation då till exempel en dansk skulle söka asyl i USA. Då kan inte USA skicka honom till Sverige. Men i ett läge där man lovar asyl? Ja, men är det hederligt att lova asyl om det inte finns en okej väg att ta sig och söka den där asylen? Vad menar du med att lova asyl? Vad vi gör är att vi prövar människor som har lyckats ta sig hit trots enorma umbärden, trots att EUs gränskontroller och EUs visumregim gör det i princip omöjligt att ta sig hit, så finns det en liten rännil, en liten rännil av dessa miljontals flyktingar som trots allt lyckas ta sig till Sverige. Då prövar vi dem, och om det är så att de uppfyller de kraven som finns för att få skydd, så får de det. Och det är den här lilla rännilen som ni vill satsa massor av pengar på. Ni tar över en femtedel av biståndsbudgeten vill ni ta för att bekosta flyktingmottagandet i Sverige. Det är personer som är förhållandevis privilegierade för att som har lyckats ta sig hit. Och de pengarna, de tar ni från de som har allra sämst i närområdet. De människorna som inte har något annat. Det är folk som svälter runt om i världen för att de skulle behöva hjälp men inte får det. Väldigt kort replik på det. Sen vill jag släppa in Louise Meijer. Argumentation där man ställer de svagaste grupperna i världen och även i Sverige som Sverigedemokraterna brukar göra mot varandra. Det är en otroligt demagogisk och det är en otroligt cyniskt sätt att resonera. Okej, Louise Meijer från Moderata ungdomsförbundet. Medelhavet måste sluta vara en massgrav för människor som flyr undan krig och förföljelse. Och då finns det två lösningar på det. Ja, därför krävs det fler lagliga vägar in till Europa. Och jag tycker det är tråkigt och extremt olyckligt att Sverigedemokraterna sitter här och säger som ett svepskäl att man ska tillämpa en närområdesprincip. Det är ju ett svepskäl för att egentligen säga stoppa, stäng och släng ut. Det är ju deras egentliga åsikt. Givetvis ska Sverige hjälpa folk på plats. Det är viktigt att vi kombinerar det tillsammans med ett högt och generöst asylmottagande. Det är en human flyktingpolitik. Vi måste ta båda delarna. Är det den egentliga politiken stoppa, släng ut? Nej, eller hur var det? Nu är det så här. För det första, vad är det för signaler ni sänder ut när ni dels delar ut permanent uppehållstillstånd till personer som har tagit sig hit illegalt? Och dels tar pengar från UNHCR, från de läger där pengarna behövs som mest, så att de läger som idag är ohållbara att leva i blir ännu sämre. Det är där man ska satsa pengarna. Merparten av människorna befinner sig där.
Varför tar ni pengar därifrån för att lägga på de förhållandevis få som har lyckats ta sig till Sverige? Men då får Louise svara på den frågan. Människor dör på Medelhavet, precis som vi hörde. Vi ser överblandade, överbelastade båtar. Människor omkommer. Då pratar du om att vi lägger pengar på fel saker. Det vi måste fokusera här på är ju givetvis att se till så att lagliga vägar finns in till Europa så att människor slipper ta sig över Medelhavet, riskera sina liv. Med livet som insats ska man inte behöva komma till Europa, utan alla som kommer hit som vill söka sig en bättre framtid, ett bättre liv och skapa sig en bra situation för sig själva ska vara välkomna. Men jag får bara fråga dig, för att jag läste i tidningen idag att Hanif Bali som sitter med i den utredningsgrupp som Moderaterna har för framtida migrationspolitik, han säger att den överenskommelse man gjorde med Miljöpartiet, den ser han som överspelad. Alltså, håller ni på att svänga här då? Lämna? Nej, så här. När man omprövar och utvecklar sin politik så är det viktigt att vi vänder på varenda sten. Det betyder inte att man ska låsa sig till den migrationspolitiska överenskommelsen som ligger. Däremot så är Moderata ungdomsförbundet extremt tydliga mot partiet men också mot övriga, till exempel Sverigedemokraterna, vad gäller integration och migrationspolitiken. En bättre migrationspolitik är inte en striktare migrationspolitik. En bättre migrationspolitik är en mer öppen, en mer human flyktingpolitik. Jag vill fråga Abdullahi som sitter bakom dig där också, apropå det här att bli hjälp på plats. För du kom som flykting från Somalia för 3 år sedan. Ja, det stämmer. Också med hjälp av mellanhänder som tog rejält betalt, eller hur? Ja, jag betalte nästan 15 000 dollar att komma hit i Sverige. Och det finns några som betalar 35 000 dollar. Alltså, det är väldigt svårt. Man kan inte hjälpa på plats de människorna. För att till exempel senast idag, det hände i Somalia, en al-Shabaab bombade folk. Jag hoppas att Sverigedemokraterna vet att det här är inte liksom spel. Att det här är någonting som behöver hjälp egentligen. Men då skulle jag vilja fråga, hur många människor har 50 000 dollar att ta sig till Sverige? Hur många människor har de resurserna att ta sig någon annanstans? De som har de resurserna, de kan ta sig till trygghet. Men alltså de människorna som vi främst vill hjälpa, givetvis vill vi hjälpa så många som möjligt. Och då gäller det också att satsa i närområdet. Det där är billigast att hjälpa, det är där de absolut flesta finns. Och det är där de som har absolut svårast finns, för de har inte råd att ta sig någon annanstans. Abdullahi? De människorna, de har ingen annat alternativ. De här vet att bara, alltså sista alternativet är att åka till ett annat land. Och ingen person vill veta att om det veta deras hemland är bra, till exempel om det händer krig i Sverige, till exempel alla människorna som bor i Sverige och till veta Norge eller Danmark eller ett annat land som känner sig tryggt och bra. Och jag hoppas att det är någonting som Sverigedemokraterna säger alltid liksom, ja men vi ska hjälpa bara veta på plats, vi vill inte att de kommer en veta i Sverige. Jag vet Sverige kan inte ta emot hela världens flyktingar. Men jag är stolt över att Sverige vill ta emot flyktingar och jag är stolt över Sverige. Okej, okay. Tack. Kvällens första applåder. Jag vet inte om Cecilia hör mig fortfarande på Bromma där. Jag skulle bara vilja fråga dig. Ja, vad bra. Jag vill gärna komma in i den här debatten. Jag gissar att du har stått där och hoppat. Jag tycker att det är viktigt att vi... Ja, man kan tycka att det är djupt ovärdigt att behöva höra den argumentation som förs fram här. Är det inte bättre att vi tar kontrollen över det här så vi vet vilka som kommer och på vilket sätt och hur många, genom att vi själva utfärdar humanitära visum så att man på ett reguljärt sätt kan ta sig till Europa på ett lagligt och säkert sätt? För som det är nu så kan väl inte ens Sverigedemokraterna tycka att det är bättre att man kommer olagligt och utan att man vet vilka det är som kommer. Jag kan inte riktigt förstå logiken i detta. Och jag tycker dessutom att det är hyckleri att säga att vi ska hjälpa i närområden. Ska vi permanenta de här stora, gigantiska flyktinglägren istället för att ge människor chansen till ett nytt liv i trygghet och i säkerhet? Ja, du får svara replik på det då, Marcus. Ja, jag har väldigt svårt att tro att Cecilia Wikström kan ha varit i ett flyktingläger och sett hur det är. Det finns olika standarder, men det de har gemensamt är att det finns inte tillräckligt med resurser. Det är där vi behöver satsa, för det är där merparten av människorna finns. Och så enkelt är det. Ska vi hjälpa många människor, ska vi rädda liv, för det handlar om liv och död i de här lägerna, då är det där vi ska satsa pengarna. Vi kan inte låta dem få
förhållandevis välställda människorna som tar sig hit lägga alla pengar på dem. Nu, jag tänker släppa in Daniel Sonen som egentligen är här för nästa debatt, men du har ju viftat så mycket nu. För att Sverigedemokraternas politik går ut på att stoppa invandringen till Sverige. Så att om ni menar något som helst allvar med det du säger, så skulle ni motionera riksdagen om att öka både vad heter biståndsbudgeten och flyktingmottagningsbudgeten. Så att vi kan göra ett anständigt jobb med att ta emot dem som kommer hit och hjälpa dem på plats. Men det är väl inte det ni vill, va? För det första så vill vi inte stoppa invandring, det tror jag att du vet. Men för andra så är det så att vi ökar kraftigt det humanitära stödet i vår budget. På bekostnad av bland annat dåliga satsningar på organisationer där pengar slukas i administrativa kostnader. Där vi ger exempelvis inga pengar till palestinska myndigheten. Vi lägger pengarna faktiskt där det gör skillnad. Idag är Sverige, och det är jag stolt över, idag är det så att Sverige är världens mest generösa land som ger pengar till UNHCR. Och det är jag också stolt över. Jag är stolt över det. Alla är stolta över sin politik. Jag vill bara testa en fråga här, för att smugglingen är ju smuggling för att den inte är tillåten. Skulle man inte, nu har ju till och med Carl Bildt smugglat en flykting i regeringsplanet. Kan man inte göra så att smugglingen är okej att göra? Att man får föra människor till Sverige? Vad tänker du om det? Alltså det är ju så här att det vi kallar för flyktingsmuggling, det är ju först ett brott ifall det finns ett vinstsyfte hos den som bedriver det. Så att hjälpa någon att ta sig hit är inte per definition förbjudet. Och det får man titta på från fall till fall. Men jag tycker att det är ju intressant att Sverigedemokraterna är så bekymrade över att folk måste ta sig hit illegalt uppenbarligen. Och då borde ju Sverigedemokraterna vara de som driver på hårdast för att det faktiskt finns möjliga sätt att ta sig hit. En kort slutreplik då innan. Det skulle vara intressant om Sverigedemokraterna som svenskar kunde vara lite stolta över att faktiskt få möjlighet att delta i någonting ganska unikt internationellt. Och det svenska flyktingmottagandet fortsätter vara solidariskt. Och det skulle vara intressant att se att ni faktiskt kunde ha det modet att stå upp och vara lite stolta över det som Sverige gör. Men då vill jag bara fråga då. Nu, vi säger att det går inte att ändra på mottagandet. I det givna läget, vad vill du då göra åt flyktingsmugglarna? Självklart så går det att påverka mottagandet i Sverige. Ja, men vi säger att det här är en politik. Det är ju en politik som har majoritet i Sverige. Så vad vill du då göra åt flyktingmottagandet? Smugglingen? För det första så ska vi påverka mottagandet i Sverige. Vi ska efterleva Dublinförordningen som jag antar att bland annat Cecilia Wikström står bakom. Men nu när det är som det är så vill du inte förändra flyktingsmugglarnas möjligheter att... Vi kan göra det genom att stärkt gränsskydd exempelvis runt om i Europa i andra länder. Påverka andra länder att ta ett större ansvar där. Vi kan göra det genom att inte genom att släppa. Och vi behöver definitivt förändra signalpolitiken. Tänka på vilka signal vi sänder ut så att vi faktiskt visar vad som gäller. Okej. Jag vet inte om det var riktigt svar på den frågan jag ville ha, men där måste tyvärr denna debatten dra streck. Tack så mycket.